löpred, gå in i löpred. Titta. Det här är min flickvän, hon fyller år idag. Allt hon vill är att ni ska följa henne på Instagram. Så jävla tråkigt. De kommer väl bort. Eller? Mamma, har du tagit emot våra gäster? Börjar ni bli lite hungriga nu då? Hej och välkommen. Jag vill inte present till dig. Grattis. Vad gör du här? Det är din pappa. Jag såg det inte heller. Nej, du kan inte ana att det bara var du. Ja. Jag såg inte, men hon såg ut. Men... Hon såg ut så här. Det kostade ju inte varje gång. Minis. Det var också en present. Ja, det där var det sjukt. Vad är det här? Är det festivalen, har du fått säga, vad heter det? Hallå, Irma. Vad händer om man ställer tårtan så här? Blir man gift då? Det är min nya flickvän, hon heter Irma. Jag är lite yngre nu. Irma, vem var det som fes? Vem har Nej, det var ju Bengt. Det var visst Bengt. Nu har vi stressat hit i Tonusön så vi hinner slappna av och gå på spa och komma först. Jag är inte taggad. Ska man vara taggad för spa eller så? Man kanske ska ta lugnt. Oj! Nu har jag fått massage. Okej, jag ska sluta nu. Det här är alltså världens varmaste klipppool som man kan ligga på. Vi ska se hur det går. Det lät som en fes också. Rebecka är ju lite så att vi kan gå både bastu eller ligga på klipporna eller den här varma eller poolen eller så. Jag är med så, men det finns ju mat här. Ja, då kan vi äta sen. Ja, men det är gratis nu. Man känner sig lite som Hugh Hefner i den här morgonrocken. Hej bebis! Hej bebis! Är det min Playboy Bunny? Ja. Har du fått melon också? Ja. Åh, så jävla gött. Kan du slippa på golvet? De har fyllt på nu så att du kan gå och bada. Jag stannar här. Jamma. Är du nöjd bebis? Jag är jättenöjd. Ja, här behövde jag. Stress. Gone. Ja, tre. Vem sa det där? Hallå! Oh, man kan ju bo sämre, eller? Så jävla gud. Vi bor här nu, bebis. Tucken. Bang! Här har Peter och sin Lotta. Världens bästa hos dem. Mm. Nu har vi spat. Dags att käka. Plan 1. Det var gratis buffé. Skål bebis. Skål. Det är ju lite så här Rebecka, det ska vi inte sticka under stolen med att vi är två bönder som har liksom smyger in här. Så sitter vi och dippar. Dippar det? Vad är det här för dipp? Och så käkar de, jag vet inte, käkar de. Det smakar som smör. Så du käkar smör en kvart? Så jävla gött. Vi har det nog lite för bra här, Rebecka. Det är spännande, har vi fått böter eller inte? Glöm att sätta dit lappen. Please. Så jävla rädd jag blev. Ja,
Kanske någon frågar sig, vad har ni gjort på spa i 24 timmar? Ätit. Du kan ju få berätta fem faktahistorier om Grebbestad. Oj. Evert Taube skrev sina låtar här och de reste en staty av honom, men ingen i Grebbestad ville att den skulle vara där för att han var en skit som bara söp och tog kvinnor och skyllde alla pengar. Fakta nummer två. Det finns en känd youtuber som kommer härifrån. Vi levererar världens bästa ostron från Klemmingsdyk. Grebbestad IF ligger i division 1. Vilket är sjukt för vi bor i 1500 människor. Vi har världens äldsta mikrobryggeri, Grebbestad öl. Vitt och Klemming är inte sponsrat. Nej. Bara ta en strand som är också en fantastisk resort som finns här. Ursäkta, är det någon som jobbar här i kiosken? Kan jag få ställa, ska vi ha två aloe vera och en körv vegetariskt? Okej, okay. Det var tydligen stängt. Bernt! Visa vloggen om jag gör då. Nu sitter du bara och slappar. Du har nästan större huvud än över kroppen. Sunnyside gym som måste man ha bara kalsonger i. Sån dresscode. Men det är lite dåligt med vikter på. Nu hänger vi på lite mer tycker jag. Det ligger ju alltså Santiago och Bernabéu stadion, men när man är 24-träning då har farsan byggt här en egen bänkpress, snickrat ihop, kinstång. Guillotine machine. Hej lille räven! Är du bara en liten valp? Jag har tyvärr ingen mat att ge dig, men du kan få gizmohats, den sitter där uppe. Pappa är så korkad när de förstår inte, nu kommer någon tom räv som springer och äter dina katter när han växer upp varenda. Det är liksom... Nu fattar ni det. Räv, det där ska vi ha till middag imorgon. Ja, ja. Räven. Han är en röv. Fattar gött för honom att bara få gratis mat. Det var precis alltså, mamma, ska jag gosa med honom? Nej. Men han är så söt. Och alldeles ensam. Kan inte du filma så blir jag den enda i hela världen som spelar fotboll med en räv. Nu ska Viktor spela fotboll med en räv. Jag är Ronaldo, du får vara Messi. Han kan vara Michael Fox. Ja, nu får du leka. Ja, det här är ju kul. Men jag kan passa till boll. Du ska, räven, du ska passa jag bollen. Jag trodde att rävar var listiga. De vet inte ens om man spelar boll. Räven, är en linjepass. Nej, löpred. Gå in och löpred. Titta. Ja, vad du ser nu. Börjar han bli lite nyfiken. Ja, Bertie Fox. Titta. Bra, bra Viktor. Jag gosar med att ställa mig. Nej. Han är 25 år och frågar mamma om han får gosa med en räv. Hallå? Nej. Ja, nu tittar han på. Ja, det var fan snyggt Viktor. Kommer han? Ja, kom då. Ja, men du är han tillbaka. Titta. Titta. Han är som en liten vovve. Ja, men det är rätt otroligt alltså. Nu börjar jag faktiskt leka med bollen. Det är helt otroligt. Han kollar om det är en stor kycklingbit. Ja, välkommen Lars till Här är din natur. Här är ditt liv. Din naturen med Nils Dahlbäck. Ja, du träffat en räv. En tamrackare. Ja, en tamrackare. En riktig röv. En riktig röv. Kolla på bollen då. Ja, så ja. Så ja, bra. Det är inte så. Ja, nicka bollen kan du göra. Ja, det är som du säger. Han tror det är en stor gul kyckling. Ja, räven, ska du ta bollen då? Men tycker du att det här är helt okej, Gizmo, eller? Gizmo tycker att alla djur är lika mycket värda. Ja, för grön, Gizmo. Var det loksen? Tänk att det finns människor som skjuter sådana där för sköj. Nej, det finns jag inte. Jag förstår inte. Nu har jag och räven spelat fotboll och nu ska vi gymma. Ger de sig på katter? Nej. Nej, för det... Man inte, men de brukar inte göra det, tror jag. Man får inte mata dem. Nej, men Ernst. Ja. Det är natt nu, jag måste sova, jag kan inte spela fotboll hela dagen. Okej, okay. Ses imorgon. Godnatt jäveln, Gizmo, säg godnatt till vår nya kompis. Godnatt jäveln. Oh, okay. I Grebbestad har vi otroligt fin utsikt. Ro i själen. Jag är en faro från Egypten. Och Rebecka, jag tänkte fråga om du vill vara min Kleopatra. Det alla undrar är, hur var det egentligen att fylla åren när din pappa dök upp i Grebbestad? Hur var det att fylla åren när din pappa dök upp? Vänta, jag förstår. Hur kändes det när din pappa dök upp i Grebbestad? Jag kände mig som en fågelholk. Du lät inte så tacksam när du bara, vad fan gör du? Hej, det kallas chock! Hej, Rebecka! Här! Här bor min kusin Anneli. Häng med. Vad är det här? Ah! Men du, jag tror det för jag är blind. Men jag kan läsa igenom. Nej. Ni kan se vad det står. Mamma! Hon litar inte på dig. Nej, men man ska gissa vem det är. Hon är liten, blond, jätteelak, luktar lite bajs, gillar att skrämmas. Det finns en ledtråd.
hennes namn rimmar på cykelfirma. Pappa, det är lite roligt att ni diskuterar politik allihop. Jag och Irma diskuterar om det här är bajs eller chokladpudding. Jag tror att det var bajs. Ja, då är vi på väg tillbaka till Tonno Strand. Du kan väl berätta varför är det mig? Hon har glömt sin BH, sin klänning, sina trosor. Det var en bra natt kan jag ändå där. Rebecka hade glömt sina bröst om inte de satt fast. Hallå och jag, tack så mycket för att ni kollade på den här vloggen. Kommentera om ni vill ha en till vlogg från Grebbestad. Jag var nämligen ute och paddla och dök och åkte vattenskidor också. Jag funderar på att klippa ihop det också innan söndag. För om en vecka på söndag så kommer ju färgvideon 5, del 5, Fortnite. Men jag tänkte också att på tisdagen efter, om vi säger om 9 dagar alltså, så tänkte jag släppa en Q&A för att typ 450 000 prenumeranter. Så kommentera frågor. Kommentera frågor så svarar jag på dem om 9 dagar på tisdagen. Sen har Rebecka börjat blogga. Så jag lägger en länk till hennes blogg i beskrivningen så kan ni jättegärna gå in och läsa. Den handlar om psykisk ohälsa och depression och hur man tar sig ur det. Och följ oss jättegärna på Instagram. Söndag 28 kommer Fortnite. Vi ses då.